Hej, jag ska förklara lite fråga 220 det här. Vilket tal kan beskrivas så här? Talet är större än 100 och mindre än 200. Betyder att talet har 3 siffror. En här och en här. Och den här siffran heter entalssiffran. En tal. Den här heter tiotal. Och det här heter hundratal. Hundratalssiffran. Hundratal. Och eftersom talet är större än 100 men mindre än 200 betyder här är ett bara. Inte 2 eller 3. Om det är 2 blir 200 eller 300. Det går inte eftersom talet är mindre än 200. Då måste här vara 1. Sen säger de 10-tal är dubbelt som ental. Betyder det som är här dubbelt som det som är här. Till exempel om här är 1, här blir 2. Om här är 2, här blir 4. Om här är 3, här blir 6. Om här är 4, här måste vara 8. Så om jag lägger 4 och 8 och sen läser jag här, summan är 10. Betyder om jag plussar 1 och 8 och 4 måste bli 10. Om jag plussar nu 1 och 8 blir 9. 9 och 4 blir inte 10. Då är det fel. Så då måste jag ändra. Då måste jag säga till exempel, här är 2 och här är 4. Nu ska jag plussa. 1 och 4, 5 och 2, 7, fel. Fel. Då måste jag gå och ta 3 och 6. Nu 1 och 6, 7. 7 och 3 lika med 10. Mycket bra. Talet är 163. Svar 163. 163 är större än 100, mindre än 200. Entalssiffran eller tiotalssiffran dubbelt så mycket och summan är 10. Allt är perfekt. Det finns 3 villkor. Det här och det här. Sådana här uppgifter, de är inte lätta eftersom det här är kanske lite nivå 2 eller nivå 3. Så om man inte kan, det är inte så problem. Man ändå blir godkänd eftersom sådana tal är svåra. Svaret är det här. Det här är svaret. Om vi kommer till det här 221. Försök lista ut hur talen i rutorna hänger ihop. Räkna sedan vilka tal ska stå i tomma rutan. Betyder, vad ska jag skriva här? Ska jag skriva 3? Ska jag skriva 5? Vad ska jag skriva? Det är inte lätt heller. Jag tänker så här att 2 plus 3 lika med 5. 4 plus 2 lika med 6. 1 plus 6 lika med 7. 3 plus 5 lika med 8. Jag ser 5, 6, 7, 8. Här måste vara 9. Då måste vara 2.
Nästa gång kanske inte plus, kanske minus. Nästa gång kanske här är gånger. Så det är olika. Så du måste titta på dina tal jättenoga så att du vet hur de passar ihop eller vad man har gjort. Fråga 222, lite svår också. Hur många siffror behövs sammanlagt för att numrera en tidning där första sidan är nummer 1 och sista sidan är nummer 119? Betyder du har en tidning, du har många sidor. Från 1 till, du måste skriva alla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du måste skriva. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Du måste skriva alla. 22, 23 tills du kommer till 119. Skriv alla och sen räkna siffrorna. Vad betyder siffrorna? Betyder att du räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 räknar du. 10 siffror, 2 siffror finns här. Då räknar du 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Du måste räkna alla. Så det tar lite tid tills du vet hur många siffror blir det tills du kommer till 119. Så försök att skriva alla siffror och sen räkna om det är 1 eller 2 stycken. Du ser siffrorna. Jag hoppas att det är klart hur ni gör. Sista frågan ser jag inte så bra, så jag kan inte läsa här. Så att, jag tycker att den här frågan löser jag inte. Så att jag hoppas att de andra frågorna är lite bättre, att ni själva försöker och se hur ni löser dem. Ha det så bra!